I vår mässa har ni kunnat se alla våra olika fönstersystem. I PVC, trä, aluminium och trä med aluminium. Men du ska veta att det du har fått se är bara exempel och ett litet urval av alla de varianter som vi kan tillverka i våra olika fönsterserier. Så oavsett vilket material du väljer eller vilken typ av fönster du vill ha så ska du veta att Kronfönster kan tillverka runda fönster, halvrunda fönster, trekantiga fönster, femkantiga fönster, sexkantiga och hur många du vill kantiga. Vi kan göra det i alla färger med alla typer av glas och öppningar. Vi har fönster för slott och kojor, för friggebodar och sommarstugor, för stall, hus och palats. Din tycke och smak och din budget avgör vad vi ska tillverka till dig. Vi har fönster för alla. Glöm aldrig, hos Kronfönster är det du som är designer och bestämmer helt själv hur dina nya fönster ska se ut. I vår webbshop hittar du en liten del av det vi kan tillverka. Men om du vill ha något annat som inte finns där så kan vi helt säkert tillverka det också. Du bara ringer din Kronfönstersäljare idag på 0470 79 50 50 eller skicka ett mejl till oss så hjälper vi dig att ta fram det fönster som passar dina krav.